hobbybloggar för drygt 3 år sedan och igår så fick jag feeling och började bläddra tillbaka lite i mitt arkiv. Så mycket skit. Men så hittade jag en gammal goding vid namn En jävla massa svar i vilken jag svarar på läsarfrågor jag fått på min blogg. Och så såg jag att det igår var exakt 3 år sedan som jag laddade upp den. 3 år sedan. Jag börjar bli gammal. Så jag tänkte idag återskapa den videon i en modern 2015-tolkning och svara på exakt samma frågor som jag fick 2012. Då får vi dels se hur mycket av mina åsikter som har förändrats sedan jag var 17 och så får ni som kanske inte känner mig så väl möjlighet att lära känna mig lite bättre. Jag har länkat klippet i beskrivningen för er som vill gå tillbaka och se klippen i kronologisk ordning. Det är helt lugnt, vi väntar här en liten stund i alla fall. Nu tänker jag inte vänta mer. Så vi drar igång! Vad heter du i efternamn? Henry. Eller Henry. Jag är inte släkt med fotbollsspelaren Henry, tyvärr. Ålder? Lagom! Det vill säga 20. Fyller år? Jag fyller 21 den 9 april. Hur lång är du? 164 cm. Fortfarande. Har på allvar inte vuxit sen jag var 12. Bor? Stockholm! Är du snäll? Ja! Mot alla som är snälla mot mig. Okej. Ögonfärg. Typ grå, gröna med lite brungult längst in dit på bilden, vilket gör att ingen har en jävla aning om vilken färg man faktiskt är. Har du några talanger? Jag är bisarrt bra på att måla nagellack med fel hand. Kolla! Favoritfärg? Vinrött och lila. Favoritfilm /bok /maträtt. 500 Days of Summer alla Harry Potter-böcker hemmagjorda kornburgare med halloumi och mangochutney. Musik. Håkan Hellström, Regina Spektor, Linnea Henriksson, Marina the Diamonds, Alt J, Taylor Swift och typ allting som är poppigt och elektroniskt. Är du politiskt höger eller vänster? Grejen är den att jag jobbat ganska mycket med SVT och de har en grej som heter public service, vilket gör att jag inte får säga att jag är vänster. Sämsta egenskap. Jag är så blyg. Och ni bara, what? Och jag bara, jo, jag måste skärpa mig. Bästa egenskap. Alltså jag är så jävla rolig! Vad använder du för kamera? När jag fotar så är det antingen med min mobil eller min Canon D5. 5D. Vad köper du ens kläder? Monkey, Weekday och H. Bästa semesterställe? Grekland alla gånger. Om jag dör oväntat så vill jag göra det på en grekisk strand med magen fylld av grekisk sallad. Favoritdjur? Little kitties! Smeknamn? Clary, C, Clarizio, Lola, Little One. Hur många dubbelhak kan du göra? Så här många. Är du allergisk mot sjöhästar? Ja! Fortfarande! Fan! Rädd för älgar? Nej, jag älskar älgar. Speciellt de som går in på tomter och äter jästa äpplen och blir fulla. Hur många tänder har du? Tillräckligt. Hur skulle du beskriva dig själv? Smart, rolig, snygg, jävligt ödmjuk. Om du fick önska dig en sak, vad skulle det vara? Så mycket pengar så jag kan köpa 100 katter. Är du nöjd med dig själv? Jag borde ju vara det, men å andra sidan är man ju dum i huvudet. Spelar du något mer instrument än gitarr och piano? Jag älskar att den här frågan innebär att det faktiskt finns någon som tycker att jag kan spela gitarr och piano. Vilket fotbollslag håller du på? De som förlorar. De behöver också kärlek. Varför har du tandställning? Jag kan ju säga att jag hade inte tandställning i 3 år för att få något annat än det här. Är du utseendefixerad? Fixerad är väl lite att ta i, men jag sminkade mig och fixade håret och valde kläder. Ja, jag valde mjukisbyxor i ungefär 25 minuter innan jag tyckte det räck. You wanna go on a date with me? I don't know, but most probably not. Religion? Protestantisk kristen, PGA döpt och medlem i Svenska kyrkan. Men jag tror stenhårt på återfödelse, så det bor väl i en hindu någonstans djupt inom mig. Har du tics? Lustigt att du frågar, för mitt livs läskigaste ögonblick var här en veckan när jag insåg att jag ibland vidgar på näsborrarna när jag pratar. Vad är du rädd för? Övernaturliga saker, skjutvapen och volleyboll. Skulle du kunna tänka dig att söka till Idol? Kan du förklara vad Pottermore är? Nej. Hur blir man medlem på Pottermore? Nej. Vilket elev är du med? Ravenclaw, MVH-nörd. Hur många unika läsare har du varje dag? På bloggen har jag typ 5000 och på YouTube så får jag ungefär 46 000 om dagen. Hur länge har du bloggat? Jag har bloggat sedan 2008 och videobloggat sedan december 2011. Varför började du blogga? För att 2008 fanns det bara modebloggar och jag kände att världen måste få ta del av min fantastiska humor. Vad står det under Klaras Life på din header? Inget alls, vilket är en av nackdelarna mot att ha 3 år gamla frågor. Vilken kamera filmar du dina bloggar med? En Pentax K01. Vilket program har du gjort din header i? GIMP. Too cool for Photoshop. Kan du vlogga oftare? Kan du lägga dig i en hög av bajs? Vad är det bästa med bloggandet? Att det är mitt jobb. Alltså, livet. Och det sämsta? Korkade människor som skriver dumma saker. Hur reagerar du på negativa kommentarer och hatkommentarer? Får du mycket hatkommentarer? Nej.
Lite, ibland, men nej. När ska du göra en Inception-vlogg? En vlogg i en vlogg i en... Hej, då var det time for that! Varför döpte du din vlogg till Claras Life? Av samma anledning som du antagligen hette Love Horses 96 på MSN. Hur gjorde du för att få så många läsare? Pratade om julmust, mina små bröst och provocerade One-D-fans. Hur känns det att vara så smart att man kommer ihåg att så apotek-Arne på julmusten? Bra. Tjänar du pengar på din blogg? Yes! Hur kommer du på att du ska driva om sånt som folk får damp för i dina videobloggar? Alltså det är ju inte jag som driver om sånt som folk blir arga över, utan de blir ju arga för att de kan och typ för att jag är ung och tjej och tror att jag är rolig. Kan jag få din autograf? Absolut! Kön börjar där borta och slutar någonstans. Vad menas med Illuminati som du alltid snackar om? Alltså jag har hört Lingonveckan, Röda Faran, Ryssen, men det här är första gången någonsin som de kallar mens för Illuminati. Hur många fler läsare fick du efter att du laddat upp din video om One Direction? Förebild inom bloggandet? Läser du alla kommentarer du får? Inte alla, men åt helvete många av dem. Planerar du repliker till dina videobloggar? Här är manuset för den här bloggen. Varför är alla dina bilder svartvita? De var det före, inte längre, för jag skaffade en bättre webbkamera som gör att jag inte ser ut som en smurf. Vad läser du för linje? Ingen! För jag är skolfri! Vad är för planer efter gymnasiet? Att inte plugga och att jobba med någonting som jag tycker är askul. Nämen! Drömyrke. Alltså jag tror fan att jobba med YouTube är mitt drömyrke. Annars lätt chipsprovsmakare. Vad är det för betyg i svenska? MVG, tjalalala. Är du nöjd med att läsa samhälle eller tyckte du att det var för mycket plugg? Jag är asnöjd. Shoutout till Ingrid Segerstedts gymnasium i GBG. På en skala 1-10, hur mycket tid lägger du ner på plugga? Ingen! Du är fortfarande skolfri. Vad är de första sakerna du gör när du kommer hem från skolan? Skolfri! Yes! Vad gör du på fritiden? Äter chips, scrollar Twitter och karpar DM. Vad är dina rekord i dina friluftsgrenar? Skithemligt. Är du kär? Nej, inte at the moment. Men jag har så lätt för att bli intresserad av folk och ha typ en ständig crush på minst 10 personer samtidigt. Har du pojkvän eller flickvän? Nej. Oskuld? Ja. Hur många killar har du haft? Definitionsfråga, men när det gäller heteroförhållanden har jag haft 3 stycken längre sådana. Hur många syskon har du? En lilla syster och en lillebror. Husdjur? Jag har en katt hemma i Landvetter and I miss her so much. She's so fluffy! Har du många bra eller få bästa vänner? Jag har 3 bästa vänner och sen känner jag andra människor också. Varför pratar du amerikanska engelska när din pappa är britt? Jag tror att jag pratar något hopkokshittepå av dem båda. För å ena sidan har jag ju mina släktingars dialekt. Men å andra sidan så lever jag ett liv som är helt influerat av amerikanska genom serier och filmer och kompisar som tycker att brittisk engelska låter fult för att de aldrig hör den. Plus att jag är svensk. Så inte så konstigt. Är du född i Sverige eller Storbritannien? Vilket språk pratar ni hemma? Svenska, engelska eller båda? Klara, kan inte du hämta chips åt mig? Tack. Är dina föräldrar skilda? Nej. Har du släkt i England? Ja. Hur många gånger har du varit i England? Asmånga. Vilken del av England kommer din pappa från? Ett litet ställe strax utanför London som heter High Wycombe. Hur ska man vara för att ha dig som vän? Typ rolig. Varför är du så grym? Nej, jag vet inte. Det bara blev så. Jag frågar inte kan svaret på. Vilket djur skulle du vilja vara? Jag kommer svara gosedjur, precis som jag gjorde för 3 år sedan. För det svaret är fucking briljant. Äter du ofta banan på burk? Va? Om du korsar dina armar, vilket ligger överst? Hur är detta intressant? Och vänster. När du tar på dig jeans, vilket ben sätter du i först? Men då! Mål i livet? Överleva. Berätta hur du ska rädda världen. Men nu går vi väl ändå händelserna lite i förväg. Om du var kille för en dag, vad hade du gjort då? Antagligen exakt samma sak som jag gjorde som tjej. PK! Vilket är ditt bästa skönhetsråd? Parfym kan väldigt effektivt dölja lukten av svett. Vad tycker du om Ulrik Munter? Så lik Tiffany Kronlöf. Vad tycker du om William Spets? Bay! Håkan Hellström? Håkan, du var bättre för... Nej! Eminem? Jag undrar vad han äter. Kan du ha bara partytrick? Jag ser asläskig ut när jag gör så här. Har du några piercing eller tatueringar? Jag har hål i öronen, piercing här, en prick i vitt bläck på min ena fot och det kommer kanske hända någonting den 5 mars. Hint! Ser du dig själv som intelligent? Jo, men ganska allmänbildad ändå. Och sen lyssnar jag på Philips och Fredriks podcast. Och vill du gifta dig med mig? Nej! Viker eller knöpplar du upp i toapapper? Jag kommer aldrig förstå på människor som viker sitt toapapper. Vad tycker du om att skaffa vänner på internet? Ja! Vad skulle du säga var typiskt Klara? Vad skulle du göra om du vaknade upp en morgon som en flodhäst
som är lika lång här som en giraff som ändå skulle prata latin. Haha, så kul fråga är ju så random. Vem är hetast i One Direction? Zayn, fortfarande förebild. Har så många, men typ Timo Räisänen, Linnea Henriksson och Soran Ismail. Ni är så bra. Vad är det bästa med att vara Clara Henry? Att vissa på allvar tror att jag heter Clara Henry som ett dubbelnamn. Det är så jävla roligt. Det är som mina föräldrar var supergenusmedvetna och bara hen ska heta både ett tjej och ett killnamn. Det där var 111 frågor. Jag ska aldrig mer ställa mig själv 111 frågor. Det känns på riktigt som att jag har varit på en lite för lång arbetsintervju. Förlåt. Hoppas att ni lärde er något nytt om mig idag. För jag lärde mig ingenting om er. Men det här handlar ju om mig för att... Well, välkomna till mitt ego. Och så hoppas jag att ni tyckte den här videon var bra. Så ses vi nästa vecka. Hej då!